Han förvandlade en röd näsduk till en vacker ros. Ett salladsblad förvandlade han till en grön undulat och en jordgubbe till en fantastisk glasstårta. Kungen var stormförtjust och klappade upphetsat i händerna. Då bugade sig trollkarlen djupt. Nu sträckte kungen sig över bordet och tog upp ett fång gula rosor ur en vas. Kungen sa till trollkarlen att han ville att trollkarlen förvandlade de gula rosorna till guldmynt och kristallklara diamanter. Trollkarlen svarade att han inte kunde trolla fram guld eller silver eller andra rikedomar. Sin trollerikraft hade han fått av sin gudfar och han hade lovat att aldrig ens tänka tanken om guldmynt och rikedom. Nu blev kungen nästan sur. Aldrig, aldrig någonsin hade någon nekat till hans önskningar. Då ringde kungen en liten guldklocka och genast öppnades dörrarna till salen och in kom kungens styvdotter. Hon var gränslöst vacker. Med långt mörkt hår och djupt blå ögon. Hon bar en svagt blå klänning och trollkarlen, ja, han blev helt betagen av henne. Kungen sa då att trollkarlen kunde få gifta sig med prinsessan om han kunde trolla fram guldmynt och kristallklara diamanter. Trollkarlen, han tvekade för han visste ju vad som skulle hända om han gjorde som kungen ville. Han kände sig osäker och en smula rädd. Kungen bestämde sig för att han ville ge trollkarlen en smula betänketid och gav order om att det nu skulle bli dans. Spelemän kom in i salen och började spela de vackraste valser. Då bjöd trollkarlen upp den vackra prinsessan och de dansade och dansade hela kvällen. När dansen var slut frågade trollkarlen prinsessan om hon ville bli hans hustru och följa med till hans slott. Prinsessan svarade att hon gärna följde med honom. Trollkarlen frågade då om hon ville bli hans hustru även om de skulle kunna komma att få det svårt. Prinsessan svarade att rikedom eller fattigdom inte spelade någon roll, bara hon fick vara hos honom. Då gick trollkarlen fram till kungen och tog blomsterbuketten av gula rosor. Han frågade kungen vad han skulle göra med alla pengarna och diamanterna. Kungen svarade att de skulle han bara ha i sina källarvalv för att kunna skryta inför sina vänner. Om ändå kungen hade haft ett gott hjärta och sagt att han skulle skänka pengar till de som behövde dem bättre än han. Men nej, han sa inte det.